kollega, kul! Vad gör du efter jobbet? Ska vi ta en öl? Ja, men jag bjuder. Eller ta ett turkiskt bad kanske. Det har kostat alldeles för mycket att nå hit. Jag tänker inte låta dig, din nolla, förstöra allt. Bry dig inte om dem där nere. De är bara bagage. Kommer från barn och ungdom hela högen. Välkommen in i klubbhuset. Det är här vi skapar tittarsiffror. Du, jag ringer upp dig om en stund. Förbaskat bra jobbat. Vi är imponerade. Nu är det för böven dags att ställa dig framför kameran. Vad sägs om en egen liten talkshow? Nej, förresten, säg ingenting. En stor talkshow. Letterman-format. 800 personer i salen. Fattar du vad jag säger? Världsstjärnor. Pavarotti ska böna och be om att få komma dit. Vi tror på dig. Du blir kanalens nya ansikte utåt. För böven. Det finns spel som jag inte riktigt vet om de är på riktigt obskyra eller om det är så att jag är den enda som faktiskt bryr mig om dem. Ett av de spelen är Wannabe som jag spelat på kanalen tidigare och som mig vetligt är den enda videon på spelet som finns på YouTube. Jag tänkte bidra med några fler men då jag inte tänkte prata under tiden som jag spelar tänkte jag istället bidra med en introduktion och berätta lite om det jag har hittat om spelets produktion. Wannabe är ett spel som tidigt lyckades blanda kändisatir och det som kom att bli dokusåpan och går helt enkelt ut på att du ska klättra till toppen. Spelet som skapades av Vision Park enligt en bloggpost av Martin Lindell, länkad i videons beskrivning, hade en mycket kort produktionstid. Man tänkte sig att det skulle ta ungefär ett halvår att göra klart, vilket ledde till ett mycket hektiskt produktionsschema för spelet. Något som inte hjälpte var att artdirektorn Jörgen Flodström som kommit med den ursprungliga idén hoppade av, flyttade till Stockholm för att arbeta med det utmärkta spelet Polis. Samtidigt nyttjade spelet en hel del 3D-modeller men man hade bara en enda person tillgänglig med kunskaperna för att skapa dem. Och datorn som skulle rendera över natten hade en tendens att krascha vilket givetvis bara upptäcktes först morgonen därpå. Som om det här inte var nog saknade projektet både tydlig ledning och en klar vision. Ansvar hoppade mellan flera olika personer och många saker lades bara in för att personer kände för det. På samma spår visste flera anställda inte vad de skulle göra vilket ledde till att de inte gjorde någonting alls. Marknadsföringen gick bättre. Dels lyckades man få Veckorevyn att skriva en hel del om spelet i ett försök både att sälja det och sälja spelutvecklare som yrke. Dels lyckades man med sin väldigt elaka satir reta upp större delen av kändis-Sverige som fick fullständigt spel över hur de gestaltades. Det finns ingen dålig PR som man brukar säga. Marknadsföringen hade hoppats på att spelet skulle vara klart i julhandeln 1998, men där var man inte, trots att en musikvideo baserad på spelet sjungen av artisten Kaio redan var släppt. Ett år efter att man fått klartecken släpptes slutligen Wannabe i mars 1999. Som spel är det dessvärre inte så imponerande. Man hämtar post,
svara på frågor och försöka öka sin sociala status, men det blir dessvärre tråkigt väldigt fort. Den lilla behållningsspelet har ligger i satiren och det tidsdokument det har blivit för det sena 90-talets snabba utveckling inom multimedia. Trots det är jag väldigt fäst vid det, kanske för att jag är en mycket nostalgisk person och jag skulle aldrig få för mig att sälja det exemplar jag hittade på myrorna och omedelbart köpte. Min tanke är nu att spela igenom spelet utan att prata, inte bara för att underhålla utan också för att se spelet bakom, bortom barn och ungdom viktiga. Aldrig någonsin gjorde som barn. Jag är lite mer allmänbildad nu än vad jag var på den tiden. Carry on.